Okej, hörni. Där är klockan slagen. Klockan är 15.00. Det är dags att sätta igång den här sändningen från studion för Riksantikvarieämbetet i Visby. Jag vill hälsa er varmt välkomna till det här extrainsatta digitala samtalet där vi ska prata om nationell strategi för ett digitalt kulturarv. Vi spelar in. Eventuellt kommer vi lägga ut det här efteråt. Det är många som har frågat eftersom inte de har haft möjlighet att vara med, så vi vill ge dem möjlighet till det. Så om du känner att du vill stänga av din kamera eller så gör du det så att inte den syns när vi lägger ut det sen. Okej, flera av er har träffat mig både under strategidagarna men även i de här digitala samtalen. Men jag ska givetvis presentera mig. Jag heter Lisa Berg. Jag jobbar som verksamhetsutvecklare här på Riksantikvarieämbetet och jag är extremt peppad och glad över att stå här idag. Lite nervös, vilket min chef står här och säger att jag är lite nervös för han försöker få igång mig, så att nu är jag igång. Han kommer också göra en liten dans sen när han kommer in, hoppas vi på. För med mig här i studion så har jag faktiskt mina två kollegor Erik och Moa. Vill ni komma in? Nu Erik, är det dags för den där dansen Det då? Eller hur? Vi är i lite feststämning. Vi har hållit på med det här ganska länge, det här arbetet. Så det är klart att vi är superspända och jätteglada över att det äntligen är dags. Så att vi här nu har liksom vår nationella strategi. Så vi är superglada. Men alla har inte koll på er. Vem är du Erik? Ja, nej, det är tur inte alla har det, hoppas jag säga. Jag är sedan i mars i år vikarierande överantikvarie vid Riksantikvarieämbetet. Och det kan man ju undra vad en överantikvarie gör när man också har en riksantikvarie som heter Susanne Thedin som också är vikarierande. Och det kan jag också själv ställa mig frågan ibland. Men det korta svaret kan man väl säga att vi är ju en, ja, men en myndighet som har, vars uppdrag är ganska stort och brett, som spänner över många olika målgrupper, förhåller sig till många lagrum och politiska mål. Så vi har helt enkelt att regeringen utser två i vår ledning. Jag är en av dem nu då. Och även mellan mig och Susanne så är det lite bra att vi har också delat upp ansvaret för vissa frågor kan man säga det. Där just också kulturföremål och museer och också framförallt då det innehållsmässiga kopplat till digitalisering, beredskap, också kultursamverkansmodellen och så ligger på mig. Vilket är också ganska skönt för jag är också chef för Riksantikvarieämbetets museiavdelning. Precis, för det var egentligen min följdfråga, för det är egentligen i den rollen som du mest står här, tänker jag. Ja, bra. Moa, vem är du och vad är din roll i hela det här jobbet? Ja, men Moa Ranung, jag är programledare för vårt program för digital omställning på museiområdet. Så jag har haft ett stort famntag om hela den här processen med att ta fram strategin. Jag tänker, Erik, som chef för museiavdelningen så har du en jätteviktig roll i det här att hela framtagandet. Varför har vi den här överhuvudtaget? Den enkla lilla frågan. Ja, inte överskatta min roll. Man kan säga att i framtagaren där så har ju framförallt en hel sektor varit engagerad och väldigt många som är väldigt mycket mer experter på sakfrågan än jag. Men jag kanske symboliserar en ganska typisk chef inom det här området att så här, men man ser och vill och förstår att digitalisering av kulturarvet är superviktigt. Man bottnar inte i varje del av sakfrågorna och utmaningarna och då behöver man ganska mycket mod och tillit för att kunna driva en sån här sak. Men på din fråga, varför har vi den här nu då? Jag skulle nästan vilja säga dela upp den i två delar. Den ena är ju varför ett digitalt kulturarv, medan den andra är varför en nationell strategi. Och varför ett digitalt kulturarv, det tror jag alla ni som är med i de här nätverken som har hört oss prata förut, ni är vana nu med att höra att Riksantikvarieämbetet visar ju att ja, men digitaliseringen av kulturarvet, det är en superviktig fråga. Vi säger till och med att det är den viktigaste frågan på museiområdet idag. Och varför säger vi då det? Ja, men det är ju kopplat till att så här, men digitaliseringen ger oss så stora möjligheter på ett helt nya sätt tillgängliggöra, använda och utveckla, men också faktiskt bevara kulturarv idag. Man kan också säga att det finns ett mer, ja, men lite mer kritiskt eller behovsstyrt ställningstagande till det här kan också att vi lever inte längre i en analog värld, vi lever i en digital värld med bland annat en samhällsbyggnadsprocess som är helt digitaliserad, skulle jag säga, där forskning och kunskapsuppbyggnad
om inte kulturarvet finns digitalt tillgängligt så finns det stor risk att man inte tar tillvara på det överhuvudtaget. Sen finns det ett helt paket som är mer positivt, möjlighetsorienterat, som är kopplat till att amen, ett digitalt tillgängligt och framförallt sammanlänkat öppet kulturarv, det ger oss helt nya möjligheter för forskning, för skola, för kunskapsuppbyggnad, för samhällsbyggnadsaktörer att verkligen använda det här. Eller för en kulturell och kreativ näring att bygga tjänster och applikationer som också gör att vi hittar fram till nya användare. Så det finns en stor mängd potential, och då är frågan så här, men varför en nationell strategi då? Jo, men det är för att givet allt det där, framförallt kanske om man säger ett öppet och potentiellt sammanlänkat kulturarv, så finns det en hel del utmaningar som vi har inom fältet. Och i den här nationella strategin så beskriver det ju vi ju det väldigt tydligt, kan man säga, som olika utvecklingsområden. Och vi går även så långt att vi skriver liksom lite arbetspaket eller insatser kopplade till det här då. Och det handlar ju, bland annat kan ju Moa, du stämma in i mig, men det handlar om att vi pratar om ett sårbart, splittrat, stökigt, inlåst, resurskrävande kulturarv. Och för alla de där, om jag får kalla dem för praktiska eller operativa utmaningarna, så säger vi att då behöver vi ha en liten gemensam riktning och ett underlag för samverkan, för att vi vill från Riksantikvarieämbetets sida, vi vill inte bara ha ett digitaliserat kulturarv, utan vi vill ju att det ska vara just öppet, sammanlänket, och vi vill framför allt att kulturarvsaktörer ska kunna få jobba med digitaliseringen tillsammans på ett långsiktigt hållbart och effektivt sätt. Och då är ju strategin liksom den gemensamma plattformen om behov och riktning och arbetspaket. Det är också ett underlag för konkret samverkan kring de här, man säger, utvecklingsområdena som möjliggör, tänker jag då, att vi gör det just hållbart och långsiktigt tillsammans. Ja, jag tänker också på det här just att om man är ett museum eller en annan kulturarvsaktör där ute, att det blir också ett sätt att använda, man kan använda strategin i sitt eget strategiarbete. För att alla har ju sina olika förutsättningar, men det här är ändå en gemensam riktning som man kan hänga upp sitt strategi- och digitaliseringsarbete på. Det är en himla bra hjälp egentligen, man slipper börja från början. Så man kan ta den där och sen så kan man tweaka till och anpassa efter sin organisation. Det är toppen. Men vem riktar sig den här strategin till? Erik, har du någon? Vågar du fråga? Jag ska svara så långt på, märker jag nu på frågan. Ska jag skärpa mig lite? Jag har koll på tiden. Ja, men det är bra. Nej, men som jag nämnde, ämbetet har ett brett uppdrag och ansvar. Det var en roll att vara både pådrivande och stödjande. På museiområdet i synnerhet så har vi också att främja utveckling och samverkan. Och vi har också enligt vår instruktion också att samordna arbetet med digitalisering. Och igen, kopplat till då också de här utmaningarna som finns i digitaliseringsarbetet, så är det också utifrån det kan man, om jag får lite slarvigt kalla det museiuppdraget, som vi också har tagit fram med nationell strategi, då i första hand riktat mot den målgruppen då, den är fortfarande ganska heterogen skulle jag vilja säga, museer, får ha den här gemensamma riktningen och samverkan. Men utifrån ett användarperspektiv så är ju ett kulturarv som råkar ligga i en museisamling eller möjligen ett museumsarkiv eller en arkivsamling eller om det är kulturmiljöinformation och så vidare. Vi vill ju inte ha de där uppdelningarna. Så vi ser ju och hoppas och tänker också att strategin ska kunna användas som värdefull också för fler aktörer om jag råkas, eller om jag svarar lite slarvigt att målgruppen är museer. Jag vill ändå fördjupa mig lite i den frågan, för att nu när vi har varit ute och träffat och väldigt, väldigt många av er som är här under de här strategidagarna, så har just samverkan varit ett ord som hela tiden pratas om. Man vill göra saker tillsammans, man vill lära av varandra, man vill, när vi pratar om digitaliseringståget, man vill hänga på de som är långt fram i tåget, och kanske om man är i en vagn långt bak kanske kan flytta fram sin vagn några steg och lära sig tillsammans. Och vi har haft väldigt mycket kollegor från arkiv och bibliotek med på de här dagarna också. Och när vi nu står med strategin i handen så är det Riksantikvarieämbetet som är avsändare. Hur tänkte vi där? Ja, men det är ju utifrån vårt, framförallt uppdrag som jag beskrev lite, som vi har i vår instruktion och framförallt också på museiområdet. Men framöver så säger jag gärna att vi exempelvis i en fördjupad samverkan med exempelvis Riksarkivet och Kungliga biblioteket kan
fördjupa och utveckla, få en nationell strategi 2.0 som ännu tydligare liksom prata och ge stöd till fler, ska säga, kulturarvsområden. Mm. Så även om den här liksom är fin och så här, så kan vi tänka att vi kan faktiskt få göra om den och förändra. Det är inte hugget i sten, det är inte någon runsten. Nej, även om vi gillar runstenar och sådana saker, så ett sånt här stöd och en sån här strategi säger att den måste vara liksom levande och föränderlig. Mm. Och det är väl det som också är själva grejen med det digitala, att det är en konstant förändring. Moa, du har varit med från start i det här arbetet. Från att vi fick ett första utkast som du och våra kollegor har jobbat med till att vi idag står med den här. Skulle du kunna berätta lite om hela processen? Ja, absolut. Det började ju redan när vår tidigare riksantikvarie Joakim Malmström också såg behovet av en gemensam nationell strategi. Och i och med det så tog vi fram ett första utkast som vi provtryckte så att säga ute i landet. Jag och mina kollegor åkte runt till olika orter och hade också en digital träff där vi inhämtade synpunkter på det första utkastet. Mm. Över 400 personer träffade vi och fick minst lika många inspel. Så det har varit fantastiskt givande att få alla de här inspelen, och det har verkligen hjälpt oss i processen med att ta fram det här. Mm. Sen har vi också, det kan vara värt att nämna att för de som känner till Digisam som fanns tidigare, samverkansplattformen för digitalisering av kulturarvet, så tog man ju fram mycket inom den plattformen som vi har byggt vidare på. Så det här är ju, känner man till Digisams arbete och de vägledande och de principer som togs fram, mm. så ser man också, man kommer känna igen sig och se att det här, att vi bygger vidare på det. Mm. Sen är det klart att vi också i processen tittat utåt, internationellt, nationellt, och bland annat har vi tittat på Nederländerna som har jobbat väldigt framgångsrikt med de här frågorna, där också användarna av det digitala kulturarvet har bra access till det digitala kulturarvet från det landet. Mm. Okej, okay. Men så när jag läste första, jag var ju ganska ny här och hade inte varit alls grundade frågan. Jag tyckte det var väldigt komplicerat. När jag läser den idag så är det ju ett helt annat dokument. Vill du berätta lite om den processen när det gick från, för mig, svårt till nu begripbart? Ja, nej, men det är inte konstigt. Alltså, digitalisering innebär ju mycket teknik också givetvis, och det behöver förklaras på ett sätt som blir begripligt. Och vi fick ju hjälp verkligen i och med den här turnén också, mm. för bra inspel på hur det kan bli mer pedagogiskt och tillgängligt just vad gäller frågorna också. Mm. Sen har vi ju bollat det här många vändor internt också med kollegor och så, och gjort klarspråksgenomgång av dokumentet och så vidare, så att mm. det ska bli mer tillgängligt. Mm. Ja, absolut. Ett väldigt viktigt arbete eftersom det är så många här ute som faktiskt kommer att sätta sig ner med den här och använda den i sina verksamheter. Mm. Sen är det väl också så, jag menar, vi inledde ju lite med det och pratade om att, jag menar, kulturarvssektorn, eller även om vi ska smala av och prata om någon slags museisektor eller så vidare, det är ju en stor och på många sätt heterogen målgrupp liksom. Mm. Och det gäller då all typ av råd eller stöd eller strategidokument, att hitta en rätt nivå i det. Det kommer väl absolut vara några som tycker att så här, nej, men det här är lite too simple, medan det fortfarande finns de som tycker att det är liksom lite knepigt, och mm. man skulle behövt mer nycklar för att verkligen se hur ens egen här och nu docka in i det här. Mm. Men jag tänker att vi har ju också inte bara inom svårstäckan den här. Nej. Alltså nationell strategi, vi är superglada, jättestolta och hoppas att den verkligen liksom är användbar. Men vi ska ju heller inte förljuga oss och tro att ja, men den gör hela jobbet. Utan det tror jag också vi kommer att prata om lite nu, att det ja. Finns liksom ett helt paket till som behövs. Ja, mm. absolut, det ska vi göra. Men innan jag kastar mig in i helgläsning och printar ut den här, för jag tänker att det är det ni kommer göra, printa ut, lägga i hängmatten i helgen och läsa den här, så tänker jag att Moa, du kan ge oss en liten sån här snabb version, en liten trailer helt enkelt. Ja, det kan jag göra. Trailern är att först och främst vill jag ju nämna visionen i strategin som vi har tagit fram tillsammans, och det är ju att det behöver finnas ett långsiktigt användbart och
sammanlänkat digitalt kulturarv för dagens och framtidens användare. Och när det gäller just långsiktigt användbart så handlar det om att det faktiskt ska gå att använda. Det gäller, räcker inte att bara lagra det på en liten hårddisk eller liknande, utan det måste bli användbart, tillgängligt, kunna användas inom alla de här delarna, forskning, utbildning etc. Och sen också att det behöver vara sammanlänkat, det vill säga att ja, man behöver se bredare än sin egen fåra så att säga, och se till att kulturarvet blir sammanlänkat för användaren så att de kan sömlöst söka utifrån olika teman, företeelser, oavsett vem som förvaltar vilket kulturarv var, utan användaren kan hitta de här delarna från alla, samtliga aktörer samtidigt. Sen som Erik nämnde, den tar ju också upp utmaningar och utvecklingsområden där utmaningar och utvecklingsområden speglar varandra på olika sätt, där utvecklingsområdena ger svar på utmaningarna. Och där kan man ju säga att det handlar om att det ska vara beständigt, alltså att det är långsiktigt användbart och bevarat, och också att man tänker på saker som informationssäkerhet och liknande, att man ser till att kulturarvet håller även för olika hot och kriser till exempel, men också att det blir så användbart och tillgängligt som möjligt över tid. Och när det gäller användbarheten, då är det just det här med att det är användbart, att maskiner, alltså datorer, kan läsa av informationen och göra saker med den. Att man ser till att rättighetsmärka och licensiera så att användarna vet hur de kan använda det. Mycket handlar helt enkelt om att jobba i bakgrunden för att det ska komma saker ut i förgrunden genom tjänster, gränssnitt och annat. Och sen handlar det såklart om synligheten också. Att det blir tillgängligt för alla oavsett vilka användare vi pratar om. Det kan handla om universell utformning så att så många som möjligt kan använda information. Det kan handla om att se till att själv finnas ute på nätet. Både med sin data så att säga, men också som aktör. Att finnas där användarna befinner sig. Och sådana delar. Jag tänker ju lite så här, vad händer sen då? Om vi nu har den här, vad ska vi göra nu, Moa? Ja, men det är nu det stora arbetet börjar, och det ser vi faktiskt fram emot att göra tillsammans med er. Ja. Vi har ju planerat, vi kommer att sjösätta ett nationellt nätverk som handlar om de här frågorna, dit man är välkommen att ingå. Och vi ser verkligen behovet av den här nationella samordningen och att faktiskt jobba med strategin i praktiken. Den får inte bara bli en hyllvärmare, utan det behöver hända saker. Och så det är en sak, det här nätverket. Sen jobbar ju vi på Riksantikvarieämbetet också med att utveckla vår nationella infrastruktur. KSAMSÖK går den under namnet idag. Och, alltså där kan man hitta all informationen via kringla.nu. Men det är liksom själva motorn bakom kallas för KSAMSÖK. Och det är där vi kopplar ihop alla museerna. Och sen är gränssnittet då kringla, där ni kan söka och hitta roliga saker. Ja, bra förklarat, Lisa. Ja, ja, och den infrastrukturen utvecklar vi just nu så att den ska bli mer länkad öppen data möjliggörande eller kompatibel. Och med länkad öppen data menar vi just då att data är öppet tillgängligt så att det går att länka samman över organisations- och sektorsgränser. Och att vi också ska kunna plocka in information från mindre museer. Men också att kunna använda den här informationen i forskning. Så det ska, liksom både bli, ska både sänka tröskeln och höja tröskeln i den här utvecklingen. Så det är ett enormt stort arbete som pågår. Precis, och ett tredje ben också i det här genomförandet. Det handlar just om kompetensutvecklingen. För att det har vi verkligen sett är... Det hör vi också där ute när vi pratar med andra aktörer. Att det är verkligen A och O att skapa den här... generella kompetenshöjningen på området. Och där måste vi alla hjälpas åt också. Det vi gör just nu till exempel. Det är ju att vi har ett projekt igång som heter Digitala museilyftet. Som tar fram olika utbildningar som rör digital transformation inom museiverksamheter.
Än så länge är det för museer i centralmuseer i Stockholmsregionen. Mm. Men vi ser ju självklart till att de här utbildningarna kommer att släppas fritt för alla att ta del av senare. Så att de kompetensresultaten vill vi också sprida nationellt sen. Man kan väl, om jag bara, när det gäller digitala museilyftet och kompetensutvecklingssatsningarna, så jag blottade lite inledningsvis att vi är många på många nivåer, eller om man säger så, som kan behöva ha lite stöd eller lite råd i ryggen eller förstå frågorna lite bättre och kunna fatta kloka beslut. Mm. Och det här projektet då, som har en finansiering via Europeiska socialfonden, så tar vi fram utbildningspaket kan man säga. Det är också, man säger, e-learning-resurser, online-resurser, där vi har material som vänder sig både till, så säga, chefer och ledare och beslutsfattare, ett ledarskapsprogram. Sen sådana också som riktar sig mycket bredare till liksom, kulturarvsaktörer, som se och förstå på vilket sätt spelar digitaliseringen roll för kulturarvsarbetet och hur mer konkret. Och sen finns det också utbildningspaket för de som är lite mer då, som också kan tycka att strategin kanske är för låg nivå, som är ganska spets redan. De som också kanske är ganska mycket hybridkompetens och så vidare. Även det finns liksom ett utbildningspaket. Mm. Och det är det vi kommer att tillgängliggöra för alla, eller fler då. Mm. Sen ibland får vi ju frågan att, ja men, kan vi inte rulla ut det nationellt direkt? Och vi ser ju absolut behovet av nationell kompetensutveckling. Det är också därför vi har det här programmet etc. Men just när det gäller det här projektet, då är det ju, det var en regional utlysning för Region Stockholm som också gör att vi håller de här insatserna till Stockholm, men vi kommer självklart se till att det... Det är lite byråkrati och red tape som gör att vi måste... får bara använda resurser och utvecklingspaketet i Stockholm tills det är klart. Men sen är nästa steg, då kan vi släppa de begränsningarna. Jag tänker att det är bra. Man ska också ha en testgrupp som man vet innan man rullar ut det nationellt. Så det är inte helt fel. Nej. Jag som är lite mer så här hands-on brinner ju liksom i det som vi har faktiskt kopplat till strategiarbetet. Och det är det här med nätverket. Och flera av er har liksom efter den här strategiturnén liksom räckt upp handen och sagt vi vill vara med. Och det är jag superglad för. Och jag har en mejllista över folk som är intresserade av att få information och så kring vad som händer. Men det som är lite specifikt med just det här nätverket är att ett, man behöver ha läst den här. Så det är det ni ska göra i sommar. Sen efter sommaren så tänker vi att då rullar vi ut själva nätverkspaketet. Och då måste man skriva på en avsiktsförklaring att vi vill jobba åt det här hållet. Men jag vill också vara med och delta. Det handlar inte om att jag skickar ut information till er och säger så här ska ni göra. Utan att vi ska jobba kollegialt. Vi ska lära oss av varandra. Mitt museum får hjälp av ditt museum. Vi tar hjälp av någon annanstans. Och det här liksom, vi ska göra det tillsammans. Det är den viktigaste delen i det här nätverket. Man är med som individ i nätverket. Men det är organisationen som går med som medlem. Så om jag på mitt museum vill vara med i nätverket så måste också chefen liksom okeja. Eftersom det innebär att man också behöver lägga lite tid. Det handlar liksom inte bara om att Riksantikvarieämbetet skickar ut små mejl med roliga saker. Utan här vill vi verkligen ta tillvara på kompetensen som finns. Och jag tror... Ja. Det handlar om att vi vill bygga en samverkan med och tillsammans med de som också vill någonting ihop. Det är inte en exkluderande samverkan för bara en grupp där man måste ingå, men det finns kanske ingen drivkraft eller att man också gör något, utan den öppen möjlighet till att delta och medverka. Det enda då kravet möjligen, det är att man faktiskt vill investera sig lite i det. Ja, Moa brukar säga att man ska gå dit glöden är. Och det är väl lite det. Vi vill liksom samla ihop de här liksom eldsjälarna och glöden som finns runt om i vårt land med folk som vill göra saker och sen kunna liksom bygga på det här så att det blir liksom ännu mer. Och det går ju såklart att ladda ner, skriva ut, använda strategin eller alla, kan man säga, tillgängliga webbresurser som Riksantikvarieämbetet samlar in och förmedlar. Det behöver man inte signa av någonting på. Men vi vill ju hemskt gärna. Vi vill få till den här flaggceremonin och bli fler som verkligen vill och kommer att jobba ihop. Ja, men precis. Så ju fler vi är, desto bättre är det. Och det är så dumt att vi sitter ute på våra organisationer och uppfinner hjulen om och om igen och kliar oss i huvudet och har samma frågor och funderingar. Det är mycket lättare att tänka att ja, men det finns ju en uppe i Norrbotten och en i Skåne som sitter med precis samma frågor.
då kanske vi kan koppla ihop oss och göra någonting tillsammans. Och givetvis så kostar det ju ingenting att vara med här heller. Det kanske man också ska säga, att det här bygger helt på frivillighet att vara med i nätverket. Och vissa aktiviteter kommer vara för nätverket. Men många aktiviteter kommer också vara som vi delar fritt. Resultat, det som sker i nätverket, ska vi ju givetvis inte sitta och trycka på själva. Då blir det lite, ja, det förlorar hela betydelsen. Utan tanken är att dela med oss så mycket vi bara kan. Så att det här blir en härlig klubb som alla vill vara med i. Och jag tänker så här, eftersom ni nu sitter där och tänker så här, oh, det där vill jag vara med i. Jag vill inte missa det till hösten. Så kommer min kollega Maria att lägga ut min mailadress i chatten. Där kom den. Så att ni kan bara maila till mig och så hamnar ni på en liten lista som jag hör av mig till er sen och säger, nu är det dags. Och här kommer avsiktsförklaringar och annat. Men det är ju också så att vi kommer fortsätta med den här samtalsserien Digitala samtal till hösten. Och då kommer det ju komma mer information, för att vi fattar ju när ni får den här i er hand nu, så kan vi inte börja jobba med det imorgon, utan nu behöver man börja läsa, man behöver ta in den organisationen, vi behöver ha lite semester. Vi ska inte bara tänka på digitalisering, vi kanske ska bada lite och sådär också. Det är väl planen. Så innan jag avfyrar min lilla raket, kanske ska vi ställa lite frågor först kanske. Det kan ju vara någon där ute som undrar någonting. Ja. Okej, vi väntar med den lilla raketen. Jag lägger tillbaka den. Och så undrar jag sig, är det någon som sitter där ute och tänker, oh, jag skulle vilja passa på att fråga Moa, Erik eller mig någonting innan det är dags för sommarlov och små raketer. Så räck upp en digital hand. Eller skriv i chatten. Så ska vi se. Vad det är någon som vill någonting. Och nu är det så här. Då tänker jag så här. Men man, här nu måste man vara lite måste ha lite cool. Ja, exakt. Precis. Jag gör min raket redo. Vi är lite coola. Maria kommer nu förbereda för att lägga ut länken till den nationella strategin. En del av er kanske redan har lyckats snoka upp den på nätet. Men om ni inte har gjort det, så kommer det... Ja, Erik ser lite fundersam ut, men jag har förberett lite nämligen. Så den ligger ute och Maria kommer att lägga ut den nu. Och där har ni. Ni kan gå in och ladda hem. Och med det, nu Erik, nu är vi inte coola längre. Nu tar vi våra små raketer. Och så, inte i mikrofonen, för då kommer folk få... På Moa då. Ja. Är ni redo? Då kör vi! Stort tack hörni. Vi finns här. Jag tänker att jag hänger kvar här en liten stund medan vi börjar dricka lite bubbel och så. Låter sändningen pågå en liten stund till. Om det är någon som har något mer att fundera över. Annars så önskar vi er trevlig läsning. Trevlig sommar. Och stort tack. Och tack för alla hejarop. Och ja, underbara. Fortsätt med de härliga kommentarerna. Så ha en fantastisk sommar allihopa. Hej då! Hej då allihop!